Ja, alltså den 23 augusti kommer här spelas en buskisvarieté med Martin, Jakob och Sara Gunnarsson ifrån Eksjö. Här är platsen. Det är många som undrar, vad är den här platsen? Var befinner vi oss? Jo, det är nämligen så att vi är mellan museet och konstföreningens hus. Mitt emellan här, hej, tjena, mitt emellan här kommer vi att spela buskisvarieté den 23 augusti. Ja, då finns det de som undrar vad en varieté eller en buskisvarieté. Och det finns ju egentligen ingenting som heter buskisvarieté, utan det är ju någonting som vi har hittat på som är buskisvarieté. Det är alltså här alla kommer att sitta. Men en varieté består av den stora stenhungringen, dansnummer, jonglering, trolleri, ta bort det stora bordet, akrobatina på plats här, dans, sketch och humor och massa sånt. Förvandla den här 20-lappen till en 100-lapp. Ja, men jag har inte lärt mig det än.